med switchen, för det kommer det ju upp stå att det är skickat, man får inte vara klar med det. Ja. Nej, jag vet inte hur man gör. Ja, ja, du får lita på oss, annars får jag. Ja, men det gör jag. Hade de öppet på Parkarsundsgraden? Vi var inte där, vi var inte där, men vi var inte där. Jaha, en dag där. Ska det lysa? Det ska lysa, eller hur han ska gå ner?